En loppa dog i skogen. Jag satt på hennes grav. Den loppan var mig trogen och hon bet mig varje dag. Hej och välkomna till Svenners Productions. Jag skulle gärna vilja berätta en saga. Berätta då, Svenne. Pojk. Det var för några månader sedan 3 små tjocka pojkar som gick ut på ett litet äventyr. Och de mötte på en handikappad person. Holy shit! En CP-skadad person! Och den handikappade personen var inte normal. Han var magisk. Han kallades magiska CP-skada. Och därifrån kunde han göra vad han nästan ville. Man fick 3 önskningar. Och man var tvungen att använda dem vist. För om man inte gjorde det så skulle man råka ut för otur för resten av sitt liv. Då frågade pojken med den svarta keppen. Jag önskar att jag kunde försvinna när jag ville. Och du helige CP-skadare. Jag önskar att jag kunde teleportera mig vart jag ville. Och då sa han... Och hans önskning blev sann. Då ska jag pröva. Och YMCA! ACMY! Ja, det fungerar! Vad häftigt! Försök med en gång till. YMCA! ACMY! Vad häftigt! Svarade pojken med de vita byxorna. Jag önskar att jag kunde slå vem som helst. Jag önskar att jag kunde slå vem jag ville. Och du sa... Så fick inte han vilja. Men det... Nu ska vi se om det fungerar. Det fungerar! Ja! Det är ju tjocka pojken. Han önskar ingenting än. Jag tror jag funderar lite på dig. Så den CP-skadade personen fick följa efter dem ända tills han skulle komma på. Och vi avslutar historien den för reklaminslag. Ska jag ha chips? Ja, tänker jag. Men de duger. Ja! Köp den och få den där saken på köpet! Det är rea, så skynda dig. Jag jobbar! Flytta på hammaren. Det bara växer höger! Köp min hand. Den är gratis. Men ta i det. Jag gör dig fett! Nej! Nu är du fett! Bäst du inte hittar den där saken. Den här. Okej. Avflyttning, för det är tänkt klart. Åh nej! Du är inte fett! Nu jävlar! Ah! Jag är lika fett som en jävla chipspåse du stryk ska ha! Du är liten! Tror jag. Den är bra. Hej och välkomna tillbaka till Svenners sagostund. Då fortsätter vi med historien. Och de 3 pojkarna
skulle gå till en lekpark. Till slut kom den sista pojken på vad han ville önska. Jag önskar att du var fri, du CP-skadade. Jag önskar faktiskt att du inte var CP-störd. Ingen lament, du är helt fantastisk. Då hände någonting fantastiskt. Den magiska CP-skadan blev en vanlig person. Jag vill inte vara någon. Det är ditt fel! Och pojkarna blev otroligt förvånade. Och då sa den sista pojken: vad får jag för att jag önskar dig fri? Och då sa den handikappade, eller den ex-handikappade personen: du borde få en smäll på käften. Du fan får stryk din jävel! Det att vara förståndshandikappad. Men det ville inte den tredje tjockepojken. Så de började springa. Och springa. Det höll på i flera veckor. Till slut sa den friska personen: jag orkar inte med detta. Nu går jag härifrån. Och den tredje tjocka pojken blev så lättad att han hoppade iväg glatt hem. Tack för att ni var med oss på Svennis Productions Svennis sagostund. Jag hoppas ni har det en bra kväll eller dag beroende på när ni ser detta. Ha det bra. Adjö.